på startsträckan Alba Forres för Örebro, Klara Momats för Sporvägen, Elin Lindholm för Väsby, Tova Andersson. Upp mot första växling där ser vi bara nummer tre, det är Malmö. Alba Forres som sätter spetsen 29-29 för inledande ryggsimmet. Andra platsen växlar Örebro på 29-89 och trean vid Spårvägen 30-77. För ledande Malmö nu då så ser vi på pressmet Nikola Lindell för två Örebro. Men upp mot växling två sträckor så har vi en ny ledare, det är Örebro som växlar först. Ett bröststräcka på 33-11. Två växlar Spårvägen med en bröststräcka på 33-18 och tre har vi Malmö bröststräcka på 35-45. Vi vattnar nu för på fjäril har vi för ledande Örebro Emma Kullberg. Upp mot målgång här då ser vi för Örebro Sandra Näff som kommer att eventuellt hinna upp hit, men även Malmö Sandra Sekerahoa kommer starkt på slutet, men det blir seger för Örebro i detta första hit. Avslutade 50 på 27-13, slutet på 1.59.52. På loppet Malmö 1.59.86, avslutade 50 där på 26.63. Trea hade vi Spårvägen, 2.00.53, avslutade 50 där på 26.83. Fyra loppet Västby, 2.01.60. Då släcker vi in.